Oh shit, har jag hoppat redan? Ja, du har hoppat. You done goofed, man. Nej då. Hur många har du? Det är en stökig jävel som är bakom. Han sticker till höger. Jag kommer skjuta ner honom. Han vågar inte, han lämnar. Ge mig en AR. Snälla. Är vi ensamma här eller? Inte om jag skjuter först. Jag känner mig som Batman. Oh, ja, här ligger det ett helt gäng med saker att vänta på. Revolven. Ge mig något. Här har jag en AR. Oj, han ska få smaka. Var är han? Är han inne i huset eller? Jag lever tre med stor knytare. Han är så skadad. Det är fan illa, vad är det som händer? Han är så skadad. Där har du lite mer skott här. Ja, vad fan. Jesus. Missade jag det här vapnet? Ja, visst. Vill du ha den? Nej, du kan inte. Få ett annat. Ge dig. Okay. Vill du ha den? Fast vem tror du att du är? Ja, jag kan ta den här. Jag känner bara den här nu. Han gick in i första lägenhetshuset. Som närmast, eller? Nej, det är första bortåt höger, kan vi säga. Så det är sydvästra blir det. Eller för fan, missar vi det? Ja. Det ser ut som första skottet satte rätt i planeten på honom. Ja, men jag träffar ju ett skott. Jag vet inte, han kom ju ner med ingenting och ändå över det. Jag satte första skottet också med revolver. Magic. Vem hittar man under jorden? Vem? Jordgubben. Ah, baby! Shit. Det är bänt för den. Ja, det är bänt. Nej, vänta nu. Jag har tagit av med min level 2-hjälm och satt på med cykeln. Men när fan gjorde det? Vad fan slängde jag min hjälm? Är det någon som hittar en level 2-hjälm så hojta? Jag kommer in här, så Polski. Vi ska hitta den. Jesus Christ. Ja, men, vad hände? Jag är borta vid Rorschach och ska stöka till det rejält här. Jag skiter här. Nu ska jag ser spelare här. Jag tror vi har rensat det istället tre gånger om faktiskt. Jag slänger mina vapen, så kör bara den här nu. Det gör det. Vilken då? Pilbåge. Nej, jag har bara hittat sån skit, så nu blir jag sviken, så ska jag fan ha en utmaning. Det var ju en UC där, jag har en massa SM-grejer. Ja, okej. Okay. Jävla leksakspistol. Ja. Vi har en dude, Northwest, i huset som är längst bort på andra sidan vägen. Den tvåvåningshuset, och inte längst bort. Han är i mitten. Aj. Jag kommer marka upp hans hus där han är inne. Där har vi den. Är det där borta? Han är... Oj. Otroligt stökig, han har ingen hjälm när han gick in där. Kommer han ut med hjälm nu så... Han är stökig. Men han såg riktigt stökig ut. Han hade så här, du vet, det här typiska rufset som han var tillväg och pysade. Guys-halluken runt halsen. Där har vi den. Så förhoppningsvis så kommer han inte ut från det huset. Är det level 2 igen? Vad fan har vi då? On me. Du, jag kommer pusha den här plebben alltså. För han har fan suttryckt i det huset jättelänge. Han kan jag är rädd nu. Vänta. Underskattar aldrig plebben. Den kan vara en riktig blyg jävel. Han kanske har fyra poler i den. Ja, den gick ut nu. Precis när jag lämnade så går han ut. Nej, jag skjuter. Bakom enrådshuset. Där har den. Bakom den. Ja. Ska jag dra en varningspil? Dra en varningspil. Rätt igenom rutan. Krossa den första rutan där. Ja. Där har den. Och så drar vi en sån clear. Kommer jag kan se det. Motcykel högst upp. Akta. Ah! Vad fan gör ni? Jag är så jävla vit. Jag är så vit. Motcykel vänster. Han hoppar av nu. Oj, jävlar, jag springer som är öppen. Fan, han försvann. Här borta. Den spolar, han har googlat. Han är där. Shit! Är han här inne? Ja, precis framför. Hur fan siktar jag? Dö! Jesus Christ, man. Vem har blåst under dörren här? Vad fan är han? Jag ser han. Jag ser han också. Kan du eller? Vad händer? Det är Polski, han är där. Vad? Han är där. Skogan. Han har dock home slices någonstans. Du, alltså Boffjärne, du är fan bossas. Du är med jävla armborst. Jag har tid att tramsa ut. Jag hör dig. Kolla pilen i dörren. Han här hade typ inget vettigt alls faktiskt. Nej, han sätts inte alls. Janne Kron. Fatta. Hittar du ett vapen, eller? Ja, AK. Utan grejer. Men det är lugnt. Var det igen? Okej. Okay. Det här har hänt. Jag har dödat några nu. Det har du gjort, ja. Ja, det är tydligt det. Det finns saker att få här framme då, antagligen. Det var en gång.
den var sandad, alltså du skjut mig. Ja, men kom igen. Den är It's too low. Får slut på skott mitt i den. Jävlar i gatan. Jag kan tro att jag ett skott. Jag tog ett skott för laget där, kan jag meddela. Ser han, han är 2.55 på kulle längre bort. Fuck. Så långt bort. Rätt i magen. Vad använder man när man ska tvätta armen? Vadå? En armborst. Kronillaren. Var kommer de här skämten ifrån? Alltså. Faller i massa ner nu ju. Vad är det då? Är det någon som har lite 5.56 till mig? Jag har. Det står ju folk där. Vi tar dem eller? Var? 285 och 300. Är det här? De är ju högst upp på kullen här. Han står mitt på gräset. Men vi tar skott från något annat håll. Ja, där kom blod. Är det någon som har skjutit någon här som man kan få lite loota lite? Jag behöver typ ett sikte. Knocked out. Det finns jättemycket spelare ner till höger om oss. Ja, jag kan bara säga att vi går tillbaka tycker jag. Det känns hemskt. Nej, men där är lugnt. Där har vi. Jag kan ställa spaken. Här nere finns det typ 6 dudes. Vart? Jag ser dem. Ja. Ja, oh, nice. Jag behöver spring, spring. Kom igen, luffar. Ja, det är blå. Vi kommer. De är blåsta. Ingen sikte här. Vet jag, ingen sikte. What the fuck är det som händer? De är inte vänstra här. Det är helt länsat här för fan. Låt dem komma va. Ingen ja, sikte här. De hade ingenting typ. Var det inte vapen? Sjukt. Ingen av dem hade sikte. De har inte bilen. De tar motorcykeln. De pushar vänster nu. Jag tog skada som fan. Och fucking folk gör också. Ajajajajaj. Vad fick du nu? Och hur många spelare där? Det blir väldigt verkligt helt plötsligt. Snyggt där. Det är sjukt, är det någon som har något annat sikte än Red Dot typ? Nej. Det är insane. Jag har 4 pilar. Vänta nu, vem är det här? Död. Bakom oss. Ja. Jag sticker ner och kollar på han. Om blod. Ja, han träffar mig. Och jävla hårt han träffar mig. Det här är helt sjukt. Okej, det var dumt. Jag är blödig. Fuck it. Jag sticker. Ja, det är inte bra. Hur ska vi göra med det blåa? De drog. Fan, det finns en motorcykel här. Ja. Brinner dock lite. Det var långt bort. Det kan ha varit för att jag sköt lite på den. Jag trodde det låg en kille där. Ifall ännu tar vi oss börja springa. Någon som har meds, förslagsvis. Jag kan springa. Det gillar jag inte alls. Det känns väldigt otryggt där. Det känns jätteotryggt. Ja, det blev bra. Vad gjorde bagaren när polisen smet? Fan, nu sa jag skämtet! Racka! Det var fel. Polisen kom, han smet. Han smet. Ja. Det är någon som sjukt där. Är någon som har silencer där, va? Fan, ja. Ja, där. Vi pushar in i huset där nu. Mm. Träff. Träff. Snyggt. Vilken dealer jag har. Wow. Bil också till vänster. Jag pushar lite där faktiskt, för vi behöver ta oss hit till oss. Mm. Ja, kör. Är det du som kastar granaten nu eller? Ja, det gör. Åh, jävla bakom oss. Ja. Nej, framför oss. Vi pin down. South. Ja, vänster. Vi downar. Kan jag rösta med det? Ja. Fucking hell, mannen. Jag har aldrig snurrat så mycket på min mus. Jag hälsar tillbaka. Käften. In i cirkeln, boys. Ja, men vad hände man som dog här? Spelare East. Ni ser Datsian, eller USA:s East. Satt han rätt i huvudet, har det. En till där till höger än Datsian. Två till höger än Datsian. Vart var han du knockade på kullen? Där ni ser han, 210. Åh, folk med sig också. Ja, bakom scenen precis bakom oss. Spela Ridge nu. Herregud, jag siktar som ett gammalt rövhål. Lobba granat, 2 granater kommer in här. Två fräscha. Två fräscha bomber. Jättedåliga granater, men... Nu! Där är han. Där är han framme. Ja, jag fick han.
Gött. Handla TV. Gött, gött. Jag måste ha hans okay, hjälm. Låt oss snabbt som fan nu. Om vi är snabba nu så pushar vi lite vänster så var de här bollarna. Shit, vad ont jag gör. Och sen upp på kulla. Oh. Men som sagt, de kommer pusha upp på kullarna på högst. Ja, ringer ni till dem. Ska vi gå åt höger? Ja, ringer ni era hour nu. Jag pushar upp här. Bara en snabbis, för det kommer komma... Det spelar här nämligen. Det var, det är en gubbe kvar förmodligen, han som vi sköt på förut. Är på högersidan här? Jag kastar en åt, jag kastar en åt. Måste ligga ner i gräset någonstans, tror jag. Kastar en åt dit bort. Akta nu, så du pushar för långt fram, boff igen. Där är han. Var det han? Han dog fan precis vid cirkeln. Stackars. Synd, precis på gränsen nu. Ja. Det är åtta okay, kvar. Det är folk inne i huset här. Vi vill egentligen skita i dem, för det huset är jättejobbigt. Någon som kryper 75. Headshot. Ser han? Nej. 75, en buske där. Blodet sprutar där. Han är död, va? Jag ser något. Ja, det är folk det är tre kvar. Vi är inne i cirkeln, hans... Där ligger den, south. Fan att du ser dem här, det är helt sjukt. Blod. Så där är han och så är förmodligen den sista 75. Vad fan är du skjuter på då? East. Han är på trädet. Bakom trädet. Träff. Han måste röra på sig innan oss. Oj, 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 oj. Han är framme. East fortfarande på trädet. Han är kille. Vi är på väg. Träff. Var är han? East från mig. Oh shit, ringen. Han är framför mig. Fan, det ligger över en låt. Just det där. Han står där. Mitt liv just nu. Bra där. Chicken dinner. Alla fyra alive också. Snyggt. Den är sjuk. Alla fyra alive. Good job. Fire. Alltså han där som var till East där, Kron. Han hade level 55 hjälm på så kan jag meddela. Shit. Okej, okay, alltså. Vänta. Ja, den här var nice. Den här var riktigt nice. Alla fyra fortfarande lever. Det är fan inte illa alltså. Ja, det är ibland undrar vad sysslar med när jag tar på mina glasögon. För jag ser ingenting. Nej. Det är no joke. Du kör med glasögonen på alltså. Ja. Det är alltid klutsch.